Där är den öppen. Ja, vad ni alla väntar på. Förlåt att jag glömde förut. Men ja, renaste park i alla fall. Välkomna till en till Daily Rollercoaster. Och som jag sa förut så är jag väldigt, verkligen ledsen att jag glömde öppna spökhuset. Och det kan ju ha lite att göra med att... den här utmaningen jag gjorde. Vad är den? Jag har inte kvar den, men i alla fall... uppfriades inte när jag hade de här tre här. Plus någon mer här. Och det kan vara därför att jag inte har öppnat den där. Och det, okej. Okay. Ja, i alla fall. Nu är den öppen. Är den här öppen är frågan. Ja, den är öppen. Det är lugnt. Inga problem. Den är öppen. Okej. Okay. Vad kan vi göra nu då? Härnäst. Få in pengar ganska bra nu. Det verkar gå bättre för den här parken i alla fall. Ny attraktion. Dinosauriusällen. Dinosauriusällen. Ja, det lät kul. Den här alltså. Några spökhjul och ett nödstopp. Det vart ju dåligt. Kanske var det därför att det var så få i kön. Opålitlig. Va? Ingen mekaniker kan åka spökhjulet. Överväg att flytta. Åh, shit, det är Oskar. Jäklar, vilket oväder. Överväg att flytta på dina mekaniker och anställa fler. Jag ska nog faktiskt ta och anställa fler, tror jag. Det är men snälla! Var det Oskar? Shit! Ja, det kanske är för att jag har på uppspolning. Ja, så det blir mycket mer. Det kan ju förklara lite. Okej, mekaniker skulle vi anställa där, så någonting. Där! Nu! Nu är den snart inte längre i funktion. Båda de här två är i funktion. What the fuck? Jag tror att den här snart är färdig, tror jag. Kom igen. Så, nice. Spindelspinna lagas och spökhjul är det kvar nu. Han är på väg här. Han är på väg. Kolla här. Min hjälte. Va? Igen? Direkt efter? What? What? Ah. Vi får skicka mekaniker dit igen. Hur kan det gå sönder direkt efter? Herregud. Ah, ja, skitsamma. Jag tänkte jag lite kioskig och så här. Typ lite så här förnödenhet och dricka har jag redan. Nej, det var inte dricka. Det var pumpapaj. Jag tänkte pumpa juice, men det är ju inte samma sak. Spökshakes. Det är lite gothic-tema i den här parken, så det blir bra. Så. Och några spindelspinn lagas med. Det är ju perfekt. Det är alltid som det ska. Kan det inte sluta oska? Jag stör mig på det. Ja. Du måste ha oskat i flera dagar nu. Tiden går fort alltså. Ja, nu. Bara för jag sa det. Så det var skönt. Var var vi nu? Vad är det här för någonting? Väldigt vackert hus måste jag säga. Okej. Just det. Fler kiosker kanske. Just det. Städade har vi inga. Eller har vi det? Jag hann anställa det sist. Just det. Kunna färgen på honom. Helt otroligt. Kan ha skelettkläder på honom. Ska vi bara hitta honom och se om vi kan kolla närmare titt på vår kille. Kan nog se här lite i den här lilla rutan där. Ja, han ska ha spökkläder på sig i alla fall. Den saken är säkert. Vad cool. Oj. Var tog han vägen? Vad det låter. Shit. Hej. Där. Vad cool. Kolla. Oj. Det var så länge sedan jag spelade det här spelet. Jag kommer knappt ihåg alla de här grejerna. Jag kan byta färg och sådär. Började det Oskar igen förut? Det märkte jag inte så. Lite mer. Här på den här kullen kan vi göra något roligt ju. Kan vi göra någon... inte vet jag. Något too roligt kanske. Kiosker. Spärrarna på rumskyttel 2 har fastnat i stängt läge. Låter som ett jobb för min kära mekaniker, Brett Cooper. Fyrhjulsdriven motorcykel. Det händer så mycket hela tiden när man... Nu Oskar, du är ju igen ju. Det händer så mycket när man speedar upp. Allting går så fort. Krokodilballonger är alltid kul att ha. Men det hade vi redan va? Ja, det hade vi redan. Nej! Han tappade sin krokodilballong. Den är i luften. Måste. Jag känner att jag har fullföljt min uppgift.
Jag känner att vi är färdiga här. Två berg-och-dalbanor. Ska det vara två som sammanlagt är mer än 160? Eller ska det vara... Ja, det borde vara det. Vi kan... Ska kolla hur mycket det kostar med en berg-och-dalbana. Jag är inte så bra på det här med berg-och-dalbanor. Oj, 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 de var dyra. Den var inte så dyr. Men den här har jag nästan snart råd med. Bara vänta lite. Och vi väntar lite. Och nu börjar det regna igen. Det regnar hela tiden i min park. Folk tappar ballonger hela tiden. What? Åkte de just in i varandra? What? Kolla här. Kolla här nu. What? Ja. Logic. Jag får nog köpa den här billiga i alla fall, tror jag. Jag orkar inte vänta. Nej, men det, jag väntar. Det kan inte ta så lång tid. Kan ju sälja lite grejer, kanske. Vackrast. Det var väldigt snällt av dig att säga. Robotarm. Ska vi installera denna nya berg-och-dalbana? Som inte är någon berg-och-dalbana. Oh, just det. Eller va? Hungriga. Men jag har ju redan pumpapaj. Varför äter ni inte pumpapaj när det finns? Vi kan få börja också. Det är också gott. Vi kan ha det här borta, för här är det ingenting annat. Här. Oj, shit, det gick inte. Vi kan göra sån här. Så. Så gör vi en gång här. Man får inte vara dum. Oj, nej, det gick inte. Åh, shit. Folk går utan att det är en gång. Det är bra. Shit, förlåt. Nej! Nu hamnar de i vattnet. Inte bra. Inte bra. Var är de? Var är de? Ja. Yeah. De är här runt om ju. What? Jag kunde se dem. What? Vet ni vad? Jag orkar inte. De får nog vara där. Ja, men jag orkar inte. Vi måste öppna den här. Öppna. Open. Okej, se nu. Var är ni? Ah! Dive! Oj, det här blir svårt. Åh, man kan se dem här ju. Åh, där är en. Vi kan nog ta och lyfta upp henne, tror jag. Där. Sen, oj, shit. Där är en till. Det går bra det här. Sen vi hittar någon mer här. Genom. Vad händer med kameran? Vad fuckar du sig? Där är en till. Rim. G. Rim. Du. Rim. Och det är två till. Jag måste bara hitta dem här. Var är de? Där igen. Tror jag. Trunkna, det måste vara. Och sen har vi nog en till här, tror jag. Om vi bara kan. Kom igen. Var? Där. Där igen. Där. Angela. Så, det var alla. Nice, förlåt för ni för denna tråkiga upplevelse som ni har varit med om. Men sånt är livet. Okej, nu har vi börjat med ju. En dricka här med kanske skulle nog höja stämningen. Typ en varm choklad. Se om vi kan bara. Så. Vattenbaserad transport 1 har gjort ett nödstopp. Det är helt okej. Brett Cooper är lat. Överväg utbildning eller tillrättavisning. Vem är det? Ja, det är han då alltså. Vi kan ta... tillrättavisa. Nu är han inte så lat längre, tror jag. Uttråkad. Är det så att han inte är så glad alltså? Men han är ju skitglad ju. Varför ljuger ni? Jag bryr mig inte. Den får laga sig själv. Jag kan nog faktiskt skicka han till lagningen då. Okej, det är bra. Och den ska öppnas där. Oj, shit. Den öppnades inte där. Så nu. Okej. Då så. Nu måste vi bara vänta till vi får pengar till den där berg-och-dalbanan. Jag vill verkligen få den där berg-och-dalbanan. Det vet ni. Det vet ni att jag vill. Jag önskar att det kunde ha slutat. Det hade åskat. Det är störande, är det? Håller ni inte med? Ni håller med, det vet jag. Det är 1000 spänn till nästa... Eller till avrommen där. Jobbigt. Vad kan jag göra under tiden då? Jag bryr mig inte. Jo, jag bryr mig visst. Laga. Laga. Så. Så ska det se ut.
Nej, det kommer ta skitlång tid innan jag var med den där. Jag får nog ta upp den i alla fall, tror jag. Vi skulle kunna ta och bygga ut här lite, tror jag. Gör lite större. Om vi skrotar gångarna som är här. Och bara har det så. Och sen kan vi bygga ut här lite mer, tror jag. Här. Oj, shit. Så någonting. Och sen har vi berg-och-dalbanan här borta någonstans, tror jag. Det blir nog bäst. Vilken var det? Den var det. Så. Stor tornado hade vi inte då, men den var det. En tidsresa. Genom forntid och nutid. Hur ska vi ha den där då? Vi kan ingenting om berg-och-dalbanan. Där har vi ingången och utgången i alla fall. Då kan vi göra så någonting kanske. Ah. Där. Så. Där blir jättebra. Det blir jättebra. Och sen ska vi ha en kögång här. I luften. I luften. Vad coolt. Så. Jag tror det räcker. Nej. Så. Nej, den kan inte gå där. Vänta. Vi ska göra något coolt. Nej, det går inte. Okej, vänta, vi gör så här. Det är inte lätt att driva en park, hörni. Så får man gå en liten trappväg upp. Så någonting. Oj då, det blev ju inte så bra. Nu får jag någon liten gång där, va? Åh, vad jobbigt det blev. Hur funkar det här? Jag får nog göra en sån här i alla fall. Sån här. Så, nu. Nej. Nej, nu funkar inte den. Åh, vad jobbigt här det är. Och nu kan man inte komma ut där. Åh. Snälla, funka. Det är det här jag stör på det här spelet. Åh, gångar är så komplicerade. Där nu funkar den. Nu måste den funka med. Oj, oj, oj. Så. Nej. Åh. Nej, det funkar inte. Amen, vad är det här? Helt sinnes där. Där ska den upp där. Upp. Nej. Det här är så svårt. Nu, nej. Nu funkar det. Så gör vi. Ska nog ha en kögång där istället. Så. Där, det blir perfekt. Nu lämnar vi den så här. Jag orkar inte mer. Och ska vi ha en utgång här. Va? Men det är inte så jobbigt. Det var jag så här. Sådär. Nej! Svåra gångar. Åh! Varför ska det vara så komplicerat? Jag fattar inte det. Först jämnar vi ut. Så. Sen sätter vi... Oj, shit. Förlåt att ni inte har någonting att gå på, hörni. Men... Där! Så kan vi ha. Så. Och så ska den gå så. Så. Nej! Har jag inte råd? Ja, men du skämtar. Nu har jag råd. Nej! Det kostar 27 med nedrans gång. Är han missnöjd? Du, det är ditt problem. Det är ditt problem. Vi är tillrättavisa. Nej, det gör vi inte alls det. Vi kan promota han. Kan vi göra. Tror jag. Men inte du. Han då. Vad är det här? Vad är det här? Men det är så dyrt ju. Ja, skitsamma. Så. Nu är han inte missnöjd längre. När det är glatt här, då är han missnöjd. Men när det är rött här, då är han glad. Jag fattar inte. Det är liksom, det går inte ihop. Det går inte ihop. Så vi kan få ihop den här gången någon gång. Gången någon gång. Så, eller? Nej. Det ska vara så svårt. Kan jag inte bara få en gång och funka? Man kan liksom inte ha en uppgång så. Det funkar inte. Om vi höjer den lilla delen. Lilla delen ska det vara. Då måste vi sänka den så. Nej, lite till. Så. Oj, shit. Det där blev inte vackert. Kom igen.
funka. Funka. Nu händer det grejer. Titta här. Jag kan trolla. Jag kan trolla. Vad händer? Så. Vi får nog ta bort den där gången, tror jag. Ta bordet. Ta bordet. Och sen ska vi sätta dit sånt här. Eller inte sätta dit sånt här, men vi ska göra det där justerbart. Oj. Kunde inte tro att det skulle vara så mycket jobb med gångar. Nu, titta! Oj. Nu händer ju grejer. Funka! Så, nej! Det är jobbigt. Så, och så gör vi så. Nej. Ni ser, de connectas liksom inte. Jag fattar inte varför. Är det för att det är lutning? Det är för att det är lutning, va? Ja, det måste vara därför. Det går liksom inte. Nu gör vi så här. Så, nu. Nej. Det här blir svårare än jag trodde. Man kan inte ens göra det här borta. Jag fattar inte varför. Nu så. Nu är den ihopkopplad där. Så gör vi så. Nej. Då gör vi så här istället. Du, jag bryr mig inte om att du är missnöjd längre. Jag bryr mig inte. Du får hitta på något. Och det gör ingenting. Ska den med så. Ska den upp så. Ska den så. Nu, jag löser det här, hörni. Jag löser det på mitt eget sätt. Så här. Så. Och sen gör vi så här. Så. Det löser sig det här, hörni. Det löser sig. Nähä. Kanske få pengar om jag tar bort de här. Ja, det får jag. Gött. Då kan jag nog använda de pengarna till att bygga min egen gång. Så här. Tror jag. Ja. Ja, men det är ju så dyrt. Jag förstår inte varför gångar måste vara så dyra. Simpla gångar. Ja, vad jobbigt. Jag gillar inte Oskar. Men min son. Vem gillar Oskar? Vem gillar Oskar? Nej, precis. Mekaniker 3 funderar på att säga upp sig. Du. Nu är jag väl glad. Jag har inte råd att göra dig glad, men du förstår tanken. Det är tanken som räknas. Det är ju så det är. Så. Nu så. Går en gång i taget. Det var en gång. Som gick. Va? Säger ni. Och då säger jag. Det var så det var. Det var någon som spydde. Va? Nej. Han har slutat. Ja. Skitsamma. Det betyder att jag behöver betala ut så mycket löner. Det är alltid bra. Gud, vilken hemsk människa jag är. Jag borde inte få köra en park. Oj. Safari-transport. Jag har inte ens någon safari, lille vännen. Jag har ju inte ens någon safari. Har jag råd? Nej, jag är på minus ju. Nu är jag i samma ekonomiska problem som jag var i förut. Det är svårt med ekonomin är. Så fort jag får den där börjarbanan öppnad, då ska ni få se på ekonomi. Ja, 32 behövs det. Ja, men kom igen. Upp med pengarna. Jag hoppas att ni vet var pengamätaren sitter, annars så verkar jag nog ganska idiotisk. Ja. Parkvårdare 1 till lat. Du, vi utbildar dig. Jag har inte råd. Tillrättavisar dig istället. Men han har ju en skelettdräkt. Hur kan han vara lat då? Ingen mekaniker kan nå spökhus 1. Men det gör ingenting. Vi kan anställa en till då. Gör det. Vi anställer den till. Så. Där. Så. Perfekt. Så. Så perfekt. Dinobörjare har jag fått nu. Det är ju så himla gott. Nu kan vi öppna den här. Så. Oh my god. Va? Min maximala lånesumma. Oj. Har jag klarat den här nu alltså? Ja, vad gött. Då så. Då har jag 2 bärdagbanor. En där och en där. Perfekt. Då är den öppnad och allting funkar som det ska. Och min park, den är nog på väg uppåt. Den där lilla skiten ska vi nog ta och jämna ut.
Så, så, så. Kom igen, kom igen, kom igen. Kom igen. Du klar, du klar, du klar. Så. Sådär, sådär. Innan jag slutar så ska jag nog testa en grej. Jag tror man kan... Jag kan färglägga marken om man vill. Till vad man vill. Så testa det. Så. Oh, oh my god. This is so awesome. Tror jag. Jag vet inte riktigt varför jag gör det här, men det bidrar mig gott till parken i alla fall. Går vi in parkgräns här alltså? Ja, ah, vad gött. Då kan vi se hur stor parken är egentligen. Här går min parkgräns. Okej. Okay. Har ju inte nödstopp, men det lagas nog. Det finns så här snö med. Det är lite coolt. Nu är inte det någon snöpark direkt, men det är alltid kul att ha snö. Nej, jag ska nog göra om det till typ blommor eller någonting. Så. Det är fin äng. Det blir jättefint. Så. Nu var det inga blommor på den, men skitsamma. Ja, jag får tacka för att ni har tittat. Glöm inte att gilla videon, skriva en kommentar. Så syns vi i nästa del. Så, hej då!